precis här bredvid mig. På Rosenbad så sammanträder samtliga ministrar nu, både från Socialdemokraterna och Miljöpartiet. Men för bara en stund sedan när de skulle in här bakom mig så stoppades flera av dem, bland annat Gabriel Wikström och Mikael Damberg, av vakterna, och detta på grund av att de inte har passerkorten in här till Rosenbad. Och vi tog ett snack med just Mikael Damberg efteråt och hörde vad det var som hade hänt. Hur kom det så att ni inte kom in här? Nej, men vi har inte fått våra inpasseringskorten till regeringen, så att, vi fick göra våra riksdagskort istället, och då gick det bra. När kommer ni få era kort hit då? Jag tror att vi får det idag, så att jag är inte orolig.